Här har vi Lille John, Ninja John, också kallad i Food Court torget på Åhus Beach. Hur är läget? Det är bra, lite hungrig faktiskt. Vad har vi här framför oss idag? Bow & Bowls Factory. Ja, det ser bra ut här på menyn. Vi går och kollar. Ja. Du är en sån som inte gillar stark mat. Hur känner du för det här? Jag är lite rädd, men, ja. Men det ska nog gå bra. Vad tänker du först? Jag tänker pork belly här för dig. Jag gillar kött, så ja. Pork belly låter bra, men ser fint ut med lite stekt halloumi, honung och lite sånt där på den vegetariska. Men ja. Det här pica poco pica rico, jag har inte en aning om vad det är. Det är burritos. Ja, och det ser ut. Kan du upprepa uttalet där? Du hade väldigt bra uttal. Pica poco. Pica rico. Si. Muy bien. Nu ska vi se. Det är precis det som har tillagats här. John. Grazie, señorita. Por favor. Ja, vad har vi här för någonting? Den är nog pork belly här då. Kött, picklad rödlök, lite rostad lök. Lite sallad, gurka. Kör vi! Nej, det var bra. Okej, nu vill jag att du sätter ord på den här maten. Du får tre ord på dig, beskriva den här. Jag ser att de ser glada ut här. De vet om hur kunderna ser ut när de är nöjda. Men du får använda tre ord. Beskriva det här. Het sommarnatt. Låter som du beskriver din egen spegelbild. Ja, ja men det är så jag känner. En riktigt sexy maträtt alltså. Ja, precis. Ja. Där är sting i den. Ja. Och kryddig mat, det gillar frugan, och det är därför man kommer in lite på det här med het sommarnatt också. Jag tänker att bjuder man henne på denna så vem vet? Jaha. Ja. Kanske det blir efterrätt då. Ja. Oj, du kommer få ännu mer här. Vad är detta för någonting? Ja. Och sen har du nästa rätt här då, som är en... Hur uttalar du det här? Taberna Andina. Med... Skitsamma. Halloumi-wrap. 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 På en Hörbymål. Ja. Vad är då detta? Ja, men det är de här svarta bönorna jag är lite rädd för. Var inte så jäkla skraj nu, det är bönor. Okay. Svarta bönor, majsost, strimlad, sallad, tryffelmajo och halloumi. Halloumi är fint, det gillar jag. Grillad halloumi, ja, det är bra detta. Har det kommit till Hörby redan? Ja. Halloumi? Ja. Vi har käkat det i vår internationella familj i länge liksom. Ja. Då så, here we go. Man känner ju bönornas konsistens där, och det är ju ingen favorit, men tillsammans med alltihopa så blir det faktiskt rätt gott. Riktigt fin halloumi. Det känns som den perfekta strandmaten, tänker jag. Ja, lätt. En lätt strandmat. Ja, John, då har vi käkat Steambones pork belly och en tabarana radina med halloumi. Yes. Och hur summerar vi? Ja, alltså otroligt fräscht. Riktigt fräscht mat. Lite sting i den porken här, och gillar du vegetariskt och halloumi och bönor så är det här definitivt den du ska ta. Så allt tillsammans 10 av 10. Bow Bowls Factory.